Ny serie, lite kortare men för uppladdning till julafton. Kom igen, mäktiga jäkla julafton. Så ska min gåva till er förhoppningsvis vara ett avsnitt varje dag av någonting. Inte just denna kanske, men varje dag. Och det här kommer vara en serie där vi simulerar fram till julafton på spelet. Och det laget i Premier League som ligger sist, det kommer vi ta över. Och målet är att som herr jultomte ge en gåva till laget. Säker mark i Premier League. Klara sig kvar i Premier League. Det är det enda med den här challengen. Och jag tror det kommer bli riktigt, riktigt kul. 24 december fyller jag 1947 och mitt favoritlag är Santa Clara. Jag ville få det till att något lag heter Santa Claus, men jag är lite osäker. Klart han har en guldklocka på sig som han har fått som tomtemor. Jag har inte valt något lag att välja. Börja spela helt enkelt. Här i jultomte börja som arbetslös. Vi vet ju inte vilka som kommer vara längst ner i tabellen vid jul, men jag tänker bara börja simulera nu så får vi se vilket lag vi ska ta över. God jul! In game! Vi har... Ho ho ho. Inget batteri. Annars hade den dansat. Den hade dansat. Och jag hade dansat. Nej, det hade jag inte. Men vi har simulerat till 24 december så det är jul in game. Och vi ska ta reda på vilka som ligger längst ner i Premier League. Och vilka som ska bli ledda av... herr jultomte. Så då går vi in på Premier Division. Trumvirvel. Nej, jag kommer inte lägga in det. Wolves på oj 7 poäng efter 16 matcher. 7 poäng. De har 2 vinster. Brentford, Bournemouth och sen ett oavgjort mot Crystal Palace. Herregud, vad svagt! Herregud! Och det är faktiskt ganska otroligt. Ligger inte de sist i Premier League i verkligheten också? Herregud! Och vi är på väg mot ett transferfönster där Ruben Neves är jagad av Arsenal och Real Madrid. Så det är ju kul! Nu ska jag göra så att, fixa så att jag tar över som Wolves-tränare. Så kollar vi igenom truppen lite och lägga upp en taktik för hur vi ska ta Wolves upp i tabellen. Så där ja, nu är vi tränare för Wolverhampton Wanderers, eller Portugals B-lag. Jultomte har skrivit på 2-årskontrakt. Hans första match som ansvarig kommer att bli mot Chelsea. Vad tufft. Han ersätter tidigare männen Marcelino. Jultomte är inte känd för att vara en bottenstridsspecialist. Nej, han är en... Vilket skapar en spännande dynamik då många experter förväntar sig att laget kommer att få kämpa för sin överlevnad den här säsongen. Wolves ligger för närvarande 20:e i engelska Premier Division. Wolves har förlorat 4 av de senaste 5 ligamatcherna. Wolverhampton har förlorat 4 av de... Ja, det upprepade sig på något konstigt sätt. Våra bästa spelare ser vi inte här. Historien är inte jätteintresserad. Diego Costa och Raul Jiménez på topp. Ja, ja. Adama Traoré, Ruben Neves, Matheus Nunes, Guedes, Johnny. Nathan Collins, Kilman, Semedo och José Sá. Alltså jag är överraskad att de in-game ligger sist. Jag tycker de har lite bra spelare. Am I wrong eller? Så vi ska kolla på truppen. Detta är din trupp, den grupp spelare som ska hjälpa dig att uppnå din vision ute på planen. Jag kan hoppa över det där. Vi kommer listade efter förmåga och längst upp så kommer faktiskt nyförvärv inför säsongen Matheus Nunes. Som har faktiskt varit helt okej för ett sånt dåligt lag sett från 91 i betyg. Oj. Och han har ju några otroliga stats, en riktig bollvinnare, köttare på mitten, bra koncentration, mod. Men som också, alltså, bollvinnare, jag vet inte, han har inte så jättebra markeringar och tacklingar. Han är väl egentligen lite mer spelskicklig. Bara att han har mod, positionsspel, han står rätt. Men så kan han också slå en pass, det är väl lite Ruben Neves-aktig spelare. På tal om Ruben Neves så har vi Ruben Neves.
Och vilken lirare, alldeles för bra för Wolves. Han måste ju lämna Wolves snart i verkligheten. Och jag tror att det kommer, ja, efter denna säsongen eller januari, jag vet faktiskt inte. 6,99 4 assist, definitivt en nyckelspelare om vi ska lyckas klara oss kvar i ligan. Mer João Moutinho som börjar väl, eller har sett sina bästa år i karriären, men tekniskt sett och psykiskt sett så är han ju fortfarande en väldigt, väldigt hög oktanig spelare. Fysiskt är man ju inte för jätteförvånad, han har väl aldrig varit något fysiskt monster, men det är tre bra mittfältare i alla fall. Och sen har vi spanjoren Johnny då, som både kan spela högerback, vänsterback och ja, mittback om det verkligen skulle behövas. Bra ålder på honom. Det är väl inte så här att han sticker ut i något sätt, men han har bra koncentration, mod och arbetskapacitet och hyfsat tekniska stats och hyfsade fysiska stats. Så att ja, men absolut en nyttig spelare. Nelson Semedo är avstängd, men också väldigt speedig ytterback som, ja, jag kan inte se att vi skulle spela någon annan än honom på högerbacken. Kommer från Barcelona, har väl varit helt okej den här säsongen. Om det är någonting jag sett så har de inte släppt in så mycket mål, men de har inte gjort några mål, det är det som har varit problemet. Gonzalo Guedes som kommer från Valencia, en före detta wonderkid som har väl inte utvecklats som många trodde. Gjort ett mål den här säsongen, 6,81. Det är mycket mediokert, alltså mycket, mycket mediokert. Men statsmässigt, han har psykiskt inte så jättebra, men fysiskt och tekniskt är han definitivt en bra spelare. Frågan är bara om vi kan få ut det bästa av honom. Går vidare, Raul Jiménez. Alla vet ju vem Raul Jiménez är. En otrolig, otrolig spelare, men har ju inte varit densamma efter sin skada. Två mål på 12 matcher är ju inte tillräckligt bra. Och jag tror att det här kan vara ett av problemen med Wolves, är att vi inte har någon som gör målen helt enkelt. Raul Jiménez, kommer vi kunna få igång honom? Alltså, jag hoppas ju det. Jag tror och hoppas på det. Men jag vet inte, sen kom ju Adama Traoré 2020 i akkulation och fart. Sen är det inte mycket mer dribbling också. Jag vill använda honom som en super sub. Det är väl där jag vill använda honom. Eller sälja honom och ta in någon annan helt enkelt. Diego Costa också. Alla vet vem Diego Costa är. Jag gissar att han inte har gjort många mål. Nope, han har varit katastrofal. Och än en gång, det är ju tecken på vart det har gått fel för Wolves. Det verkar vara offensivt där målen inte riktigt kommer. Ait Nouri är en väldigt bra ung fransk spelare som jag har haft i en annan karriär på typ FM20 tror jag. Otrolig, otroligt bra ung spelare som kommer definitivt ta den vänsterbackspositionen tror jag, och vi kommer flytta ut Johnny på högerbacken. Vi får se lite, det är bra att vi har val helt enkelt. Pedro Neto är en sån där spännande spelare som kanske inte riktigt har fått ut allt än, bara ett mål, en assist, och ja, det är ett tecken på vad som är felet. Max Killman också ung, okej, han är 25 nu, så ung är han inte, men en teknisk mittback, väldigt teknisk, bra passningsfotteknik. Han var väl en fussballspelare innan, så att han är ju väldigt, väldigt bra på fötterna. Inte så jättefysisk mittback, så kanske inte passar i en tvåbackslinje eller en fyrbackslinje, utan mer i en fembackslinje där han får understöd av andra mittbackar. Sen har vi Nathan Collins, en ung mittback som kommer från Burnley. Ordinarie, en kanske motsatsen till Killman, en riktigt, riktigt hård, stor mittback och ett bra komplement egentligen till Max Killman. Sen har vi Quiquinho som verkar vara skadad, så jag tänkte ta fram honom. Huang Hi-chan kan väl bara kolla lite snabbt på. Ser ganska dålig ut, måste jag säga. En hårt jobbande sydkorean som, ja, han sticker inte ut positivt i alla fall. Podence känns som en impact sub som bara den. Bra dribblingar, bra acceleration, fart, men inte riktigt den där toppkvaliteten som behövs på den här nivån. Och sen känns det bara som att det går ut. Jag trodde José Sá skulle vara bättre på spelet faktiskt. Jag tycker han är bra i verkligheten. Och det är tillräckligt bra målvakt för Wolves. Så jag tror att vi kommer vilja spela en 4-3-3. Och att vi kommer vilja spela en direkt tiki-taka. Vi vill ta bollen och
göra något snabbt av det, men vi har ändå tekniska spelare i mitten så att vi borde kunna göra någonting med bollen. En regista eller en defensiv. Jag tror jag kommer spela någon som är defensiv spelfördelare på försvar. Och sen kommer vi spela Nunez som löpstark mittfältare och Joao Moutinho som en mezzala som bara kommer få svär. Det enda problemet med det är att då hade han behövt ha lite pace. Han kanske går ner som en offensiv spelfördelare helt enkelt på anfall, men då är det också lite acceleration och det har han ju inte. Han ska inte springa snabbt. Han ska inte ens försöka springa snabbt. På topp blir det ingen annan än Raúl Jiménez till en början i alla fall. Det är vår bästa anfallare tycker jag. Och får han läget så hoppas jag och tror att han kommer ta läget. Vänsterkanten, inga konstigheter där egentligen. Jag tror det är Guedes. Om vi jämför Guedes med Pedro Neto. För det är väl lite han utmanar mot. Och då skulle jag säga att han är nästan bättre på allt. Gonzalo Guedes. Så att Gonzalo Guedes på vänsterkanten och på högerkanten. Ja, men då blir det väl kanske Pedro Neto där istället. Så Guedes, Neto på varsin kant. På högerbacken, Nelson Semedo är ju ändå avstängd. Så då kommer vi spela Johnny där. Och sen Ait Nouri på vänsterbacken. Som spelskicklig mittback får det bli Max Killman. Inga frågetecken där. Med så bra passningsfot. Och sen Nathan Collins på bredvid honom. Vi har ju typ ingen backup när det kommer till mittbackarna. Det känns oroväckande, men något åt det här hållet kommer det väl bli, tror jag. Vi vann ju faktiskt förra matchen, så att vi kommer med helt hyfsad form i alla fall. Och ja, jag tror inte det finns så mycket. Vi har ju transferfönster som kommer, men vi har inga pengar, så i så fall måste vi sälja. Det finns ju lite spelare som är jagade, och definitivt den här Ruben Neves jagade både Arsenal och Real Madrid. Jag har inte riktigt råd att bli av med honom, men om vi blir av med honom, då ska vi fasiken ha pengar alltså. Några andra, Adama Traoré är också jagad av West Ham och Villarreal, eller de är intresserade. Kampanja, 16 miljoner för Inter Miami, det spelar väl inte jättestor roll på den, så Villarreal är intresserad. Och Wang Hee-chan är listad för en transfer. Och ja, vi har ju inte jättemycket att göra i transferfönstret får man väl ändå säga. Vi skulle behöva in med en striker, men vi har ju inte pengar för det, så att det blir tufft. Det finns en Paulinho, 30 år, från Portugal. Jag tänker att vi kommer spela första matchen mot... och på Dennis är missnöjd, så jag ska ta ett snack med honom. Missnöjd över att hans överenskomna speltid har ändrats från att vara ordinarie. Övertygade är nystart för klubben och alla kommer att få chansen att visa vad de går för. Och om du jobbar hårt finns alla möjligheter i världen att du kommer att vara en del av mina planer. Jag vill inte skapa problem, men jag kom hit för att spela fotboll och vill inte sitta och vänta längre. Avfärda, jag är din tränare och det är dags att du börjar respektera mina beslut. Vem fan säger emot jultomten? Det känns som att jag blivit orättvist behandlad och jag är verkligen inte nöjd med det. På dens, du kommer få en kolbit i julklapp. Jag hoppas du fick det. Alltså, det är ju, ja, det är på morgonen på julafton. Ruben Neves kommer fortsätta vara lagkapten och Joao Moutinho vice. Inga konstigheter där. Jag vill inte komma in och rock the boat för mycket. Och vi kommer spela Chelsea och sen blir det lite... Jag kommer spela varenda match, det är lite grejen. Det kommer bli typ en match per avsnitt. Det här första avsnittet blir lite längre, som en lite inkörningsport till serien. Jag hoppas att ni tycker om det, och tycker ni om det här lite nytänkande, eller nytänkande folk har gjort det innan, men nya på kanalen, så kan ni väl lämna en liten like. Så blir jag väldigt, väldigt glad. Vi ska se här... Laguttagningsråd, de tycker att vi ska spela Wilson Manafa, men det håller inte jag med om. Annars var de helt med mig. Presentera mig själv för truppen, jag vill inte ge några löften. Jag vill därför meddela att jag inte bedömer er utifrån om ni hänger kvar. Ärligt talat, alla vet vad vi har framför oss denna säsongen. Men om vi ger allt, har för att undvika nedflyttning, kan vi i varje fall inte ångra någonting. De blev förolämpade. Kom igen nu, lite ambitiösa kan vi väl vara. Okej. Ingen mer från min sida. Great, jag är jätteglad. Jag vill att vi satsar stenhårt på FA-cupen. Jag bryr mig,
Jag bryr mig inte om FA-cupen om jag ska vara helt ärlig. Men det behöver inte de veta. Det behöver inte de veta. Jag kan till och med vara helt okej med att åka ut. Eller där, det är fett att vinna FA-cupen. Men nej, det tror jag inte. Åh, jag avskyr presskonferenser. Alltså, jag älskar FN på alla sätt. Men presskonferenser, de är så värdelösa, tyvärr. Kampanjen går till Inter Miami på fulltid. Och här kom, och det är borta också. Ja, det här säger ju mycket. Det här säger mycket om vad vi är. Matheus Núñez på 3 mål har flest mål i laget. Ja, då är det tufft. Då blir det tufft. Och Chelsea ligger på en 5:e plats. Med, jag gissar på att det är Graham Potter som tränar dem om. Ja, Graham Potter på Stamford Bridge. Det kommer bli en otroligt tuff match. Jag hoppas att, jag ska kunna komma in och göra ett jobb. Jag vill inte ha de här jäkla tipsen. Jag tyckte jag klickade i att jag inte behövde tips. Men ändå kommer de med tipsen. Jag kanske behöver tips i slutet av det här. Den här saven. Ska klicka bort så att jag inte ser dem som ändå inte är tillgängliga. Finns det väl ingen mening? Sasha Kalacic är tillbaka. 2 meter lång Sasha. 0 mål. Inte optimalt. Men kom igen grabbar. Jag kan inte portugisiska så att jag kommer ju bara stå där och... Jag kan ju bara liksom nordpoliska. Här är jultomten mot Graham Potter. Broja spelar på topp så ja. Då ska vi se, de spelar en 4-2-3-1 som borde passa oss ganska okej. Ganska okej. Åh, jag behöver inte några tips, säger jag ju. Ja, och vi ska fixa lite. Lite högre nyckelhöjdpunkter. Smack. Kom igen nu grabbar, kom igen. Nu gör vi jobbet mot mot Chelsea. Mot Wolves. Okej, vi har bollen på högerkanten. Pedro Neto rensas bort. Och det är LeBron James och fotboll på vänsterkanten. Pulisic, Kovacic, Mount. Och det är alldeles för lätt. Men jag tror det är offside. Var? Var snälla var offside. Annars är det en katastrofal. Och det här kan bli lång säsong. Det här kan bli lång säsong. Det är inte ett jätte... Alltså det är inte ett Premier League mittbacksförsvar vi har. Alltså varför lånade de ut Connor Cody? Inte för att han är på något sätt fantastisk, men... en av våra absolut bästa spelare i laget blir skadad efter 25 minuter. Efter ljumskada. Wilson Manafa får komma in. Det är inte en jättebra spelare. Och jag har inte skapat någonting. Vi har skapat Pulisic. Skadat Pulisic. Pedro Neto, kom igen då. Ruben Neves, Moutinho. Tillbaka till Kilman. Nu har vi lite spel. Moutinho, Kilman. Det där är så dåligt. Broja ute på högerkanten. Kommer, och han går förbi så lätt. Och Mason Mount. Gör sådär. Och det står 2-0 till Chelsea. Så det är ju kul. Jag kommer säga till Ruben Neves att markera Mason Mount. Markera honom. För han får alldeles mycket rum och frihet i det där mittfältet. Och det står 2-0 innan halvtiden spelad. Och en av våra bästa spelare är skadade. Så det är ju en kanonstart. Det är en kanonstart. Härligt. Härligt med en fräsch start för Wolves. Så här med en ny tränare. Och vi har inte haft överhuvudtaget någonting. Kilman, Ait Nouri. Det är ofta så att vi börjar med bollen. Det är också ett negativt tecken. Núñez dock. Raúl Jiménez, Guedes. Jag trodde den gick in. Den hade vi behövt innan halvtid. Det är i alla fall ett läge. Jag ska säga till dem att ni var bedrövliga. Här är det ingen sugarcoating. Vad ska jag göra? In med Adama Traoré. Offensiv, Guedes också offensivt, Jiménez offensivt. Jag tänker att de offensiva spelarna ska få göra sitt helt enkelt. Moutinho ut. Vem är Boubacar Traoré? Är han någonting att ha? Ska jag vara helt ärlig? Nej.
Jag har ju typ inga spelare. Jag har typ inga spelare, herregud. Ja. Nej, vi kommer få börja så här och sen Podence är redo på bänken att komma in och eventuellt förändra någonting. Jag inser nu, jag trodde inte det här. Jag tänkte att så här, Wolves, de har ändå ganska bra spelare, det borde inte bli så tufft. Men de har så tung trupp. Och här. Det har inte ens gått en minut i andra halvlek. Det har inte ens gått en minut. Ta bort instruktioner. Vi behöver inga instruktioner nu. Jag kommer bara säga, var disciplinerad och dribbla mindre. Försök bara slå bollen snabbt. Få bollen, dribbla inte. Låt de offensiva spelarna göra sitt. Nunez, Pulisic. Du är ju där, Manafa. Du är ju där, tack. Bra. Adama, spring. Nej, jag har ju sagt till honom att inte dribbla. Kanske. Jag tar bort och dribbla mindre då. Brocha. Tillbaka till Jorginho. Nunez vinner. Kom igen då. Raúl Jiménez. Adama Traoré. Spring. Spring Adama. Spring Adama. Guedes. Ruben Neves. Det är en kanonmål till Guedes. Missar du så. Guedes. Bort med dig. In med Podence. In med podden. På topp. Oh, det var så fint spel också. Det var så fint spel. Har vi en vändning? Alltså ett mål bara. Ett mål hade. Men jag ser. Jag kan förstå att de inte har gjort några mål den här säsongen. Men nu då. Nunez. Raúl. Till Adama Traoré som. Han är snabb. Han är snabb. Men han har ju inte ett avslut. Kom igen. Kom igen. Adama Traoré Prime. The return of Adama Traoré Prime är. Vi är igång, vi är igång, vi tutar. Vi tutar, Chilwell har inte en chans. Han chippar över målvakten. Nu är vi riktigt, riktigt igång. Och Pulisic, han är lite skadad. Inte ens nära. Inte ens nära. Jag vill sätta in en annan mittfältare. Men vi har ju ingen annan mittfältare. Så det är ju svårt att göra det. Killman till Aitnouri. Långboll till Podence som vinner tillbaka den. Vi har Raúl Jiménez i boxen som inte kan göra mål egentligen, men kan han kanske göra mål om han får ett läge. Ruben Neves. Åh, Ruben Neves, de där lägena måste du få på mål i alla fall. Jag kommer göra någon till en regista nu. Har vi den här? Oh, Aubameyang med en dålig touch. Nunez, vi har vaknat till liv. Vi har vaknat till liv, tänkte jag säga. När vi sen också blir av med den. Men Podence med ett gult. Känns lite farligt. Känns lite farligt. Raúl Jiménez, den måste du sätta. Den måste du sätta. Då har jag frågan, Diego Costa eller Sasa Kalajdzic som en bollmottagare, 2 meter lång. 2 meter lång, nu ska de få jobba helt, säger jag bara. Nu ska de få jobba, Chelsea. Vi har ju vaknat till liv. Vi har ju vaknat till liv. Igen, det är vi som har bollen. Kalajdzic som bollmottagare, Podence. Kom igen nu. Jag gillar det, han bollmottagade. Det är sällan jag spelar med bollmottagare, brukar sällan funka. Oh, Aitnouri, Kalajdzic. Ja, men han har varit fin. Aubameyang, Dock, Brocha, som nu spelar som striker tror jag, Aubameyang. Jag trodde att vi skulle få ett läge, men nu känns det som att Chelsea, och blir det ett mål nu så är det slut. Havertz, och det är faktiskt en räddning av José Sá. Det är nog första i matchen tror jag. Hörna Chelsea, och de har tagit över matchen igen. Vi har tappat, och Manafa, det är ingen bra fotbollsspelare, och Mount borde jag bättre därifrån. Men ja, de har vaknat till liv, och jag tror kanske att det inte kommer finnas någon väg tillbaka för oss, men vi har gjort ett mål. Och vi har faktiskt spelat okej fotboll. Ruben Neves nu med en offensiv frispark. Det hade varit, känts lite jobbigt om vi hade gjort mål nu. För att det är för sent för att kvittera. Men istället känns det som att det är Chelsea på en kontring. Kovacic till Brocha. Med en ganska dålig touch. Jag tycker att Ruben Neves skulle vara där. Inte en utvisning bara. Jag tar hellre Chelsea-mål. Men inte en utvisning till Ruben Neves. För att vi behöver honom i kommande matcher. Jag har ändå sett positiva saker i den här matchen. Jag tror att vi kan ha någonting på gång. Lite rakare fotboll. Adama Traoré kommer spela nästa match. Det har jag bestämt. Även om han kanske är bäst som en supersub. Kanske. Men
Vi har inte mycket att välja på. Oh! Bollmottagaren! Bollmottagar! Sen... Podence. Aitnouri. Killman. Har vi ett läge eller kommer domaren blåsa? Jag tror att domaren kommer blåsa. Domaren blåser och det är 3-1. Första matchen hade kunnat gå bättre. Hur ser tabellen ut? Om vi ska må lite dåligt. Alltså det är långt upp till Crystal Palace. Det är, 8 poäng upp till Crystal Palace om min matte är korrekt. Och ja, det kommer bli tufft. Det blir riktigt allt ballar ut som var ett vanligt kill. Men var inte så dålig. Aldrig bra när någon blir skadad. Inte ens Johnny. Japp, Collins var inte tillräckligt bra. Supportrarna är stenhårda. Men tack för att jag tittade på det här avsnittet. Lite längre. De framtida avsnittet kommer ju vara en match per avsnitt. Och lite kortare. Lite mer, ja, det, jag ska ju få ut en varje dag. Så att det kommer bli lite kortare. Men jag hoppas att ni tycker om det här. Så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi alldeles snart.